Ja, du måste in i rummet och måste ta i råttorna. Nej då. Nej. Du måste bara stå bredvid och börja slicka på. Alltså, det är inte bok. Och bok till honom. Du behöver en bok. De tycker det är jättekul. Det står någon bok där, tror jag. I bokhyllan. What are the names? Nora. The names are Turbo Jack. Just read something. Do that upside down. All right. You guys are rats. Now you're rats with names. Welcome into this household. Try not to pee on everything. Right. So this one is Splinter. All right. This one's Turbo. Now you guys go be rats with names. Thank you. Music.